en föreställning med underbar musik. Det var vanligt, fascistlanda. Ja, håll till godo! Ska jag toppa det här då? Nej, alltså det har varit en enormt lång resa det här för mig också. Bara att få vara med och delta om det här. Allting som är skapat här är otroligt. Ja, jag är bara en vanlig kille från en liten småstad egentligen. Och ja, så ringde de och sa att ja, du ska få spela den här rollen. Och på den vägen är det. Det var ju enormt svåra omständigheter som vi jobbade under för att skapa alla de här filmerna. Vi jobbade otroligt stressat. Det var otroligt kort om tid och det är otroligt många människor som har slitit arslet av sig rent ut sagt för att kunna genomföra det här. Vi har ju filmat runt omkring här i Marocko, i Skottland och allting ska se ut som att det är här. Då har jag väl ingenting mer att säga utan välkomna, hoppas ni har en underbar kväll för det har jag haft. Tack för att jag fick vara här och tack för att, ja, en underbar show från Riddare och allt. Okej. Okay.